Hejsan, välkomna tillbaka till ny video här på min kanal. Idag tänkte jag äntligen min H&M-haul. Jag har inte lagt upp en video på väldigt länge. Men det är för att jag har varit sjuk och haft annat istället. Så att det är därför inte det kommit upp några videos. Men nu är jag äntligen här med min H&M-haul. Så jag tycker vi sätter igång direkt. Jag älskar att gå in på H&M och gå in på deras sminkavdelning. Och jag älskar även också att kolla där bland deras rea-hylla, för de brukar alltid ha någon rea-hylla och sånt där. Och där kan man göra jättebra fynd, så jag rekommenderar verkligen att kolla på H&M:s rea-hylla. Och nu tänker jag visa er vad jag har gjort för fynd bland deras rea-hylla. Det första jag tänker visa er är en jättefin ögonskuggspalett ifrån H&M. Den här kostar bara 50 kronor nu på rea. Och den är verkligen super fin med många blåa bruna färger, superfina, och den här kostar som sagt 50 kronor. Och H&M:s packningar tycker jag verkligen är superfina. Ja, och den här kostar som sagt 50 kronor. När vi ändå är inne på ögonskuggor så har jag köpt 3 stycken jättefina singelögonskuggor ifrån H&M. 2 stycken som kostar 10 kronor styck och en som kostar 20 kronor. De 2 som kostar 10 kronor, den ena av dem ser ut så här. Den är verkligen superfin, blå, grön skugga är verkligen superfin. Nästa är en, den här kostar också 10 kronor då, på rean. Och den här är brunaktig färg, lite mörkbrun, lite militäraktig färg tycker jag. Superfin den också. Och min favorit utav de här 3 då. För att jag köpt 3 stycken singelögonskuggor. Och det är den som kostar 20 kronor. Och den ser ut så här. Det är en ljusrosa färg som verkligen är superfin. Jag tycker verkligen att den är superfin. Och den här kostar som sagt 20 kronor. Nästa sak jag tänker visa är en all over highlighter. Och den här kostar 50 kronor. Och den här är jättehärlig. Och jag tror att den kommer vara jättefin på sommaren. Om man tittar så här så ser den lite klumpig ut. Att det är lite mer på vissa ställen, lite mindre på vissa ställen. Jag vet inte riktigt om ni ser det. Men sen när man bländar ut den så blir den jättehärlig. Och jag tror att det här kommer vara väldigt fin på sommaren. Och typ att ha här urringen och lite sånt där. Så det kommer vara väldigt fint tror jag. Och det här kommer som sagt 50 kronor. Sen så har jag köpt massa fina läppprodukter. De 2 första sakerna jag tänker visa är 2 stycken läppstift från H&M. Den ena heter 041 Candy Apple och det är en jättefin röd färg som ser ut så här, som verkligen är jättehärlig. Och sen så är det även en, den andra är en lila färg som är i 026 Fancy Freshia eller vad det heter. Och den här är också väldigt fin och jättehärlig. Och de här H&M:s läppstift brukar kosta 99 kronor styck innan. Och nu hittar jag de här för 30 kronor styck på rean och jag tyckte det var väldigt bra fynd. Nu har jag visat alla produkter som är från H&M:s egna kollektion. Och jag har även köpt lite produkter som inte är därifrån. Till exempel lite från Isadora. De 2 första grejerna är då från Isadora. Och det är 2 stycken Twist Up Gloss Stick från Isadora. En orange färg, en orange glitterfärg och en rosa skimrig färg. Den rosa färgen är verkligen jättefin. Och den ser ut så här. Och sen så har jag även köpt då den här orange glittriga. Och den ser då ut så här. Och förpackningarna ser ut så här, jag tycker det är väldigt fina förpackningar på de här. Och de här kostar 30 kronor styck. De 2 nästa läppprodukterna är också från Isadora. En läppstift i sån här förpackning. Och även en läpppenna. Och båda de här är i samma färg. Det är i färgen 60 Berry Kiss. Verkligen en superfin färg. Och läpppennan kostar 30 kronor. Och själva läppstiftet kostar 50 kronor. Och det ser ut så här. Den är verkligen superfin. Och ja, den här kostar 30 och den här kostar 50 kronor.
Nästa två produkter jag tänker visa är ifrån NYX. Det är Intense Butter Gloss. Jag har ett Butter Gloss ifrån NYX sen innan, inte Intense Butter Gloss. Och det är verkligen så bra, jag älskar det. Så jag rekommenderar verkligen det. Och därför vill jag testa deras Intense Butter Gloss. Och jag har köpt i färgen IBLG12. Och det är den här mörkrosa färgen. Och sen så har jag även köpt en i IBLG02. Och det är en lila färg. Och de här kostar 30 kronor styck. Och det är väldigt coola färger tycker jag. Den här lila, det är häftigt med lila. Och sen den rosa är också, den är väldigt så här, jag tycker den är lite bärig, lite bäraktig färg tycker jag. Superfin den också. Och de här kostar som sagt 30 kronor styck. Nästa två produkter är läppstift i pennform. Och de här är båda ifrån Maybelline New York. Den här mörkröda ser ut så här, det är den här. Och den här är i nummer 310. Och den här ljusare färgen som också är jättefin, den ser ut så här. Och den är i färg, eller den är nummer 140. Och de här kostar 30 kronor styck. Jag testade precis den här i nummer 140 och den är verkligen jättefin, den känns jättebra på läpparna. Den klibbar ingenting som vissa läppstift och lipgloss gör. Den känns jättehärlig, så att det här kan faktiskt, eller de här kan jag verkligen rekommendera. Och det finns i många fler färger, jag vet inte om det fanns några mer på rea, jag tror att det fanns, ja det fanns några mer på rea. Några bärs och sånt där också, men det finns några som inte är på rea också såg jag. Men jag rekommenderar verkligen de här och de här kostar som sagt 30 kronor styck. Och den sista produkten jag tänker visa är ett läppstift ifrån L'Oréal Paris. Och den ser ut så här. Det är en jättehärlig röd färg. Och den här tror jag kommer vara jättehärlig på sommaren och sånt där. Och den här kostar 30 kronor på rea. Det var allt för den här videon. Och om ni vill se mer närbilder på alla produkterna så jag heter så här på Instagram, Fanny Superstar. Så att då kan ni gå in och följa mig där och där kommer jag även lägga upp bilder på alla. Så att ni får se mer närbilder på alla produkter som jag visat i dagens H&M-haul. Men det var allt för den här videon, så om ni gillade videon, tumma upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera så blir jag glad. Så syns vi i nästa video. Hejdå!